Vi är på inspelning av årets julkalender. Jag undrar vad den kommer handla om. Det kanske är någonting om troll. Här är i alla fall huvudpersonerna. Yeah! Yeah! Det där, ja. Det är mina öron. Eller, inte mina riktiga, mina trollöron. Och de ska hon limma på. Gör ont? Nej, eller håret gör lite ont, det sticker lite. Men annars känns det bara lite konstigt. Och du har inte lika mycket smink, eller hur? Nej, jag har väldigt lätt, väldigt kort tid i mask. Ja. Det är liksom bara människa. Ja, Ossian är trollet Love och Matilda är människan Saga. De träffas i årets julkalender Trolltider, legenden om Bergatrollet. Den är baserad på en gammal julkalender från 1979. Åh, och jag som ser så förskräcklig ut. Nej, det gör du inte alls. Du är jättesöt. Men jag har liksom inte, jag har inte sett den gamla. Det är liksom baserat, det är liksom baserat på den, men det är liksom en helt ny handling. Ett helt nytt äventyr. Det är absolut jul. Den är julig, tycker jag. Ja, för att det utspelar sig under julen. Alla går över till inspelningsstudion. Men hur börjar den här julkalendern egentligen? Hur gick det till när människan Saga träffade trollet Love? En dag så bara står han på hennes skrivbord. Blir hon ju nyfiken på vad är det här för 15 centimeters varelse. Yes. Och då så blir det ju ett samtal mellan dem. Och sen kommer hon in i trollvärlden. Nu ska ni in och spela in då. Ja. Vi ses. Kul att träffas. Detsamma.